Uppgift 8. Hur många liter är? Ska vi börja med A. 4,5 kubikmeter. Och det är exakt samma att säga. 4,5 multiplicerar med 1 meter, multiplicerar med 1 meter, multiplicerar med 1 meter. Och den som vi vet att vi har 1 kubik decimeter är lika med 1 liter. Och vi vet också att 10 decimeter är 1 meter. Den som vi vet. Så har vi 4,5 multiplicerar med 10 decimeter. Multiplicerar med 10 decimeter, multiplicerar med 10 decimeter. Så har vi 4500 kubik decimeter som motsvarar 4500 liter. Vill ni göra på något annat sätt så har vi 4,5 kubikmeter. Så vet ni att det här är 1 meter, multiplicerar med 1 meter, multiplicerar med 1 meter. Är 10 decimeter, 10 decimeter, 10 decimeter. Det är annat sätt att göra. Så allt det här är 1, så har du 4500. Ska vi titta på B? 750 milliliter. Då vet du att 1000 milliliter är lika med 1 liter. Så 1 milliliter är lika med 1000 liter. Så då har vi samma sak att göra så här. 750 multiplicerar med 1 milliliter. Och 1 milliliter är 1 genom 1000 liter. Så har vi 0,75 liter. Och kan man göra också så här. 750 milliliter. Då vet vi att det är 1000 milliliter. Motsvarar 1 liter. Milliliter ju blir det 1. Så blir det 0,75 liter.